Hej, vi ska visa här hur man gör if-sats. Vi skapar ett nytt sketch här. Jag ska göra lite större så att ni ser, hoppsan. Så här ser det ut när vi börjar. Vi har ju en funktion som heter setup och en som heter loop. Så ja, det är de vanliga. För att vi ska kunna se så skriver vi serial begin för att vi ska skapa en kontakt med Arduino. Jag skapar en variabel som heter varv som jag sätter till 0, värde 0. Plus plus här betyder att jag räknar upp varv med ett varje varv. Loopen går ju runt här. Jag sparar det som if och så laddar vi upp det och så ska vi se. Oj, då skriver den här. Varje varv räknas upp 1. Plus plus betyder att det räknas upp 1. Nu ska jag göra en if-sats här. Om varv är mindre än 100, då ska det hända någonting. Så innan detta kodblocket, när det uppfylls så händer det som är inne i det här kodblocket. Det vill säga från målsvinget till slutvingen. Då skriver jag att om det är mindre än 100, då är det ett litet tal. Annars kan vi skriva att det är ett stort tal. Så att om varv är mindre än 100 är det ett litet tal. Annars else är det ett stort tal. Här kan man skriva ut vad varv innehåller. Annars är det ett litet tal. Ska vi se. Oj. Så lite stort. Lite stort. Det blir väldigt stort. Man kan skriva en liten delay här. Vi kan ta 500 här kan vi ta. Ja. Då ser det lite långsammare. Lite tal. Ja. Så länge det är under 100 så är det ett litet tal. Annars är det ett stort tal. Så ser if else ut. Tack, hej.